det är inte så dumt med lite sol. December är ju inte känt för att ha mycket sol, särskilt inte i Växjö. Men i år, det här året, så har det varit verkligen mycket sol. Och det gillar jag. Nu är jag ute på Arabybadet här i Växjö, och det är klart, det är ju inte så mycket folk idag precis. Men det är ändå rätt så skönt att komma ut i naturen. Jaha, och här är ett träd som har gått av på mitten. Man kan undra varför det just var det här trädet som åkt den här gången. Jag säger ju att trädet bakom har åkt på en del också. Men att det här brast precis här uppe. Det här är lite konstigt, att det är så mycket snö just i en hög här. När det inte finns någon snö alls nästan runt omkring. Det är mycket man kan fundera på när man går ut en dag så här.